Hej och välkommen till Religion 150 poäng med mig Pio Särnammar för dig på Himmelstalunds utbildningscentrum. Då har vi kommit till del 2. Och nu börjar liksom världshistoriens gud, de monoteistiska religionerna, och det är först judendom, sen är det kristendom och sen islam, för att det kommer i den ordningen då historiskt sett. Och vi har ju lämnat naturreligioner, hinduism och buddhism, och då kunde man prata om ett liv, från cirkel till linje, livet. Och jag hade ju den här The Circle of Life med lite associationer till Lejonkungen. Livet liksom, man föds. Man lever och man dör. Och sen börjar de igen. Så var det ju hinduism och buddhism väldigt tydligt. Judendom, kristendom, islam, där skiljer det sig då. För där är det, där är livet som en linje istället för som en cirkel. Och så föds man. Och lever då. Och sen dör man. Och slut. I stort sett slut. Slut på livet på jorden i alla fall uppfattas som slut liksom. Sen kanske det finns något efteråt, någon himmel eller för den delen helvete då. Om man tittar på historien då, så är det naturreligion, hinduism, buddhism. Framförallt hinduism och buddhismen då, där skapas ju världen, och vi minns från hinduismen att det är Brahma som skapar världen och Vishnu som uppehåller livet. Och sen så förintas döden av Shiva som dansar den sönder och samman. Men judendom, och sen börjar om igen faktiskt. Det blir en nytt universum, ny liksom. Judendom, kristendom, islam, det är lite annorlunda då. Skapelsen, det där som man läser om i Bibeln. Skapelseberättelsen. Gud, i begynnelsen skapade Gud himmel och jord, jorden var och tom, Guds ande svävade i vattnet och så bara händer lite grejer då. Det finns skapelsen och så har vi apokalypsen liksom, när allting tar slut. Och så finns det där mittemellan också naturligtvis, som är livet. Människorna och naturen tänker man sig också då. Där blir förhållandet lite annorlunda. Naturreligion, hinduism, buddhism, där är människan en del av allt. Naturen är besjälad, helig, andlig, full med gudar och andar liksom. Och vi kunde se det i filmen om samerna. Björnar är också gudar. Där en tjej sa att det är vi som är besökarna på något sätt, inte de liksom, hon menar då djuren och naturen. Vi är de som är besökande, vi som får gåvor av naturen liksom. Judendom, kristendom, islam, där finns det lite mer som tanken om människan som det sista som skapas och ska förvalta allting då. Och ibland har man sagt skapelsens krona av människan då, att det är liksom en kung som ska styra och råda över jorden och allt annat. Det har ju varit lite. Bibeln är ju ganska enkel på det sättet att där får ju människan någon slags uppdrag att förvalta, råd över, ge namn åt allt levande. Men att sen har det ju mänskligheten blivit mycket att man ödelägger naturen och överutnyttjar naturens resurser. Det stod ju inte i Bibeln att man skulle göra, utan det var ju förvalta man skulle göra. Kan man säga, tror jag man brukar säga då. Teologer brukar säga att det finns en förvaltarskapstanke i Bibeln. Och teologer är de som på universitetet studerar religion. Naturen ser man i judendom, kristendom, islam som skapad materiell då, inte besjälad. Det finns bara en gud. Och han är liksom typ i himlen, han är skild från det skapade då. Och det här är
tänker en del idéhistoriker att det är förutsättning för naturvetenskapliga tänkandet då att då kan det vi gör rent fysiskt med världen påverka världen. Världen är fysisk, det är inte andar som är inblandade som man måste offra eller förhandla med när man försöker någonting, liksom, göra någonting med världen. Och så har vi tidiga monoteistiska religioner och det betyder mono betyder en, teistiska, teo, gud. Så de tidiga religionerna med bara en gud, dit hör judendomen. Vi ser på bilderna en illustration av Abraham som nästan offrar Isak, sin förstfödde son då, eftersom det var fanns en omgivande kulturen runt hebreerna eller judarna eller israelerna, vad man kallar nu då. Runt Bibelns folk så fanns det andra folk och där fanns en praktik att man offrade förstfödda till Baal, Asher eller de motsvarande gudar som fanns i regionen då. Men skulle då Gud kräva samma offer då? Den här Yahweh då, eller El som man benämns i Bibeln. Och det här är en berättelse som säger att nej, man ska inte offra, åtminstone inte sina barn. Man tror att människooffer förekom. Men inte barn skulle inte judarna, hebreerna, israeliterna offra, utan det är annat istället. Djur. Judendom är gammal, 2000 före Kristus kanske. Ja, om man tittar på Bibeln, så om man tittar ungefär hur det ser ut och så bedömer man att den tiden som beskrivs motsvarar ungefär 2000 före Kristus. Och Mose kommer ju långt senare då, kanske 1500-1300 före Kristus. Väldigt osäkert med årtalen. Här ser en spännande figur som dyker upp. Och det är Zoroastrismen som grundas av Zarathustra. Om man minns rätt så är det en persisk religion. Så att, det här, då hamnar vi ju lite i Iranområdet då, nuvarande Iran. Jag kan inte så mycket om det, men falken är en viktig figur då. Och det är också en monoteistisk religion förstås då. Och så har vi, ser ni den här avbildningen som kommer upp nu då. Där ser jag att den ser lite egyptisk ut och det är det är Akhenaton som inför tron på en enda gud, himmels eller solskivan då, som ska ersätta alla andra gudar i Egypten. Egyptens gudar var ju många. Och det här blir en total, det vänder upp och ner på hela Egypten liksom. Och prästerskapet vänder sig emot farao och Akhenaton då. Och hans medregent då. Och hans fru då. Och det slutar med att det barn sen som tar över efter Akhenaton när han dör får vända tillbaka allting igen då. Och det är man minns rätt utan kameran faktiskt, märkligt nog då. Den grav som vi har grävt fram och att den var ju då full, den var en oplundrad grav, mycket märkligt nog då. Som man gjorde i början av 1900-talet. Grävde fram i Egypten. Gamla testamentet, Bibeln, består av både nya och gamla testamentet. Och judarna läser ju den här gamla delen. Den kallas Tanakh i judendomen. Och T står för Tora. Det vill säga lagen, det är Moseböckerna 1-5. Och profeterna Nevim och Ketuvim. Och skrifterna då. Så profeterna är Jesaja till exempel. Och profeten handlar mycket om att de säger saker till judarna. Ni måste tro på Gud. Ni måste göra som hålla relationen till Gud. På det sättet som är beskrivet. Ni måste hålla lagen helt enkelt. Tora. Men gör ni det kommer det gå ju väl. Gör ni inte det så kommer andra folk invadera landet och förstöra det. Och sen kommer Assyrier och babyloner och förstör Israel och sen judar.
kommer till det sen. Och skrifterna handlar ju, det är ju andra som inte är profetböcker då. Profetböckerna handlar lite också om att det ska komma en ny messias, en ny kung David då, och rädda det israeliska folket. Om det går åt peppan för dem då, vilket det gör. Skrifterna är till exempel Saltaren finns det ju. Det finns andra böcker. Kommer till en alldeles strax. Och Gamla testamentet är en mängd, det är ju som ett bibliotek. Men samman, och det var ju skriftrullar, en massa med skriftrullar, ett bibliotek av skriftrullar från början då. Men så är det ju allt samlat liksom. Kompakt i Bibeln med väldigt tunna blad, det är ju 1000 sidor någonting. De äldre böckerna, de är kronologiskt upplagda också. Så det börjar med skapelsen och sen så går det framåt i tiden och så fortsätter det framåt. Och nu finns det nya apokryfer, kallas de som Makkabeeböckerna till exempel, de är tillagda efteråt. Om ni tittar på ny bibel så finns Makkabeeböckerna med till exempel. Så de fanns inte med förut. När jag fick min konfirmationsbibel. Så det är något som hänt på senare år. Och Makkabeeböckerna handlar om 200 före Kristus ungefär. Så det är väldigt sent tillagt. Och Gud förändras, han är ju först sträng och sen blir lite mer förlåtande kan man se. Och i Nya testamentet är ju förlåtelse en väldigt viktig del av kristendomen. Och Gud som offrar sig själv istället för att han kräver offer. Liksom. Så total omvändning där. Bibelberättelser skapas, jag tänkte att jag skulle ta några bibelberättelser och nu har jag 10 minuter kvar att slutföra den här powerpointen. Vi ska försöka hålla oss inom 20 minuter då. Jag tror kanske inte fullt ut lyckas med det. Så håll ut kanske 10-15 minuter till då. Skapelsen ser ju ut så här på bild ibland då. På bilden ser ni, ja vad ser ni? Ja, ni ser Adam, kanske Eva, det är de här två människorna i bilden, och så kanske ser ni trädet slingra sig en orm, och så ser ni häst och ett får, lite andra djur och ett lejon till exempel. Men alla lever här tillsammans i någon slags harmoni då, och det är väl sinnebilden för liksom det ideala livet beskrivs i början av Bibeln liksom. Att Gud har gjort en trädgård, en plats för människan. Man brukar prata om trädgården som en slags skapad plats, en skapad eller en natur som är liksom anpassad för människan. Liksom. Till skillnad från skogen eller det som är den vilda naturen. Där finns frukter och örter att äta. Djuren äter inte varandra utan det är liksom frid och fröjd. Den enda regeln som finns i början är att man inte får äta av frukten från kunskapens träd. Men den här ormen finns med här. Han är väl symbol för någonting. Det onda helt enkelt. Att man inte gör riktigt som man borde. Och Eva frestas och äter och bjuder sen Adam att äta. Och han äter. Och det kallas syndafallet. Det finns inget ord i Bibeln, syndafallet, men efteråt har teologer gett den här händelsen, syndafallet. Då. För brottet mot det brottet man gör då, mot Guds regel, enda regel, det gör att man blir utvisad från den här trädgården. Då. För att man inte ska äta av ett annat träd som heter livets träd. Fanns den här Edens lustgård? Var fanns den? Om man tittar på Bibeln så kan man läsa faktiskt fram var den borde ha funnits då. Och det finns på länken här. Så om ni klickar på den så får ni höra en liten berättelse på engelska. Så hoppas att ni kan liksom förstår ungefär vad man säger. Så klicka på länken när ni går in på powerpointen själva. Så avstår jag just nu för att spara lite tid.
och vara lite kritisk och fundera. Kan det finnas något i det här? Och något finns det i det då. Den är ju, tycker jag, lite rolig på något sätt. Intressant. Men man får ta den med en nypa salt liksom. Och så får ni gärna klicka på en liten låt här om Man Named All the Animals av Bob Dylan. Framförd av en annan artist då för att det blev lite bättre. Klicka gärna på länken och få ta del av det. Men vi går snabbt vidare till en ny bibelberättelse. Syndafloden. Som ju kan se ut så här på bild då. En stor båt, en regnbåge och en massa med djur. För alla de här komponenterna finns med i berättelsen då. I Bibeln berättas det om Noah som ska vara en... Hela mänskligheten blir ond och elak och Gud blir besviken. Han ångrar allt han har gjort. Den enda som var snäll var Noah och hans familj då. Så Noah kan få räddas ifrån den här översvämning som Gud planerar att drabba hela mänskligheten. Bygger en båt i den här berättelsen och finns en likadan berättelse, ja, en liknande berättelse då. När man har grävt fram levtavlor från Mesopotamien då. Så finns det om en gubbe som heter Utnapishtim. Och det är en liknande berättelse om en översvämning. Och i andra kulturer finns det också översvämningar. Och efter istiden så vet man att världen drabbas av stora översvämningar. Så att det kanske finns någonting i mänsklighetens minne om detta. Vi har en annan stor översvämning som ju handlar om Atlantis till exempel. Så det finns översvämningar i andra kulturer också. Så och i Bibeln. Men så Gud låter hela världen översvämnas, Noah klarar sig, går ut ur arken och så planterar han faktiskt en vingård. Och så gör han vin och så dricker han det och blir berusade. Kan man läsa också om i Bibeln, en liten spännande berättelse. Och det är ju Bellman en sång av sen, gubben Noak var en hedersman. När han gick ur arken planterade han på marken, mycket vin, ja mycket vin. Ja, detta gjorde han. Men Gud ångrar sen att han gjorde detta och så sätter han upp regnbågen som ett tecken på att han aldrig skulle låta världen översvämmas igen. Ja. Och så finns det Babels torn och lite andra berättelser. Och så tar vi Bibeln. Guds folk, Abraham, Isak och Jakobs Gud. Ja just det, det här är en berättelse om två barnlösa föräldrar. Men det tar sig i början med att Gud på något sätt försöker kontakta mänskligheten. Vi kan se det i Adam och Eva. Men de lyckas inte riktigt förhålla sig till Gud när de bryter hans bud. Vi ser Noah och hans familj. Och sen går det lite tid. Och sen så har vi då Abraham, Isak och Jakob. Abraham framförallt då. Gud vill ta kontakt med människorna. Om man läser Bibeln. Och så framstår det som ett tema. Och till Abraham säger han då. Att han ska få många barn. Fler än stjärnorna på himlen. Och de ska vara Guds folk. Och grejen är, nu kommer ambulansen kanske. Ja, kära någon. Det är någon som ska hämtas här i Ekängen. Och de ska vara Guds folk. Och de är barnlösa nu då. Så att de får det här i berättelsen när de är barnlösa. Så får de det här och i samma veva ska de flytta från den här staden de bor i Ur i Mesopotamien. Och den finns ju, om ni googlar det så finns den då ur staden Ur då, i Irak ska det väl vara nu då. Ut med Eufrat eller Tigris, kommer inte åt vilken.
Men nu har jag ju strategiskt bytt lopp så att den här staden Ur är mitt ute i öknen. Och den är ju bara ruiner. Abraham och Sara är barnlösa och i samma veva så vill Gud att de ska flytta från Ur till det som är Israel, Palestina idag då. Så de börjar en lång vandring och de går ju med tält och getter, eventuellt får också. Liksom. Det är en stor grupp människor som går, men Abraham och Sara liksom i toppen då. De har tjänstefolk, till exempel Hagar då, som Sara ber skaffa barn med henne då eftersom jag är barnlös, jag är ofruktsam, jag kan inte få barn. Och så gör Abraham det. Och det blir Ismael. Och då tänker man sig att Ismael är far i någon mening till araberna och i förlängningen till alla som då är muslimer. Någon slags anfader här då. Och Isak som Abraham får sen, om ni minns bilden från början då. När Abraham håller på och nästan offrar Isak. Isak blir då anfadern till alla judar i någon mening. Och kristna då genom Jesus då. Och på det sättet så är både judar, muslimer och kristna Guds folk, tänker man sig. Nu har det gått 20 minuter, nu får ni ta en paus om ni vill, men jag fortsätter väl lite till då, se 5 minuter till. Och som sagt, muslimer räknas som Guds folk genom Ismael. Ja. Jag tänker så här, jag gör två delar av den här genomgången istället för jag känner att det här blir nog långt. Så det här var del 1. Snart kommer del 2.